Tack så jättemycket och varmt välkomna hit allesammans. Det är så kul att se att så många har tagit sig tid att komma hit idag. Och jag är övertygad om att det kommer att bli en mycket spännande dag eftersom vi har så många intressanta seminarier och duktiga talare. Men jag skulle också vilja säga det, att passa på att knyta kontakter också i pauserna. Det här är ett utmärkt tillfälle att både inspireras, lära av varandra, dela med sig av egna erfarenheter. För det är en enorm samlad kunskap som sitter här inne idag. Det är viktiga opinionsbildare och beslutsfattare. Det är forskare, det är studerande representanter och det är företrädare såväl från näringsliv som från fackliga organisationer. Så ta alla möjligheter ni kan till att lära mer, knyta nya kontakter och inspireras. För det behöver vi i de här frågorna. Jag tänkte börja med att berätta lite kort för er om min mormors mor. Hon hette Anna Wenkö. Hon föddes 1889 i Pajala. Hon drömde om att bli lärarinna. Men det fanns två stora hinder för henne att förverkliga den drömmen. Det första var att hon var född i en mycket fattig familj. Och på den tiden, vet ni, så fanns det ju inga studiemedelssystem. Det andra var att hon hade svårt med svenska språket. Hon talade nämligen tornedalsfinskan, meänkieli. Men Anna var en väldigt handlingskraftig kvinna. Hon bestämde sig för att försöka förverkliga sin dröm. Så hon sökte jobb och började arbeta i en prästfamilj i Boden och lärde sig svenska språket. Och hon skrev till sin syster som hade utvandrat till USA på grund av fattigdomen och bad om att få hjälp med finansiering för sin utbildning. Anna utbildade sig, hon blev lärarinna. Hon förverkligade sin dröm. Hon kom till den lilla byn Vettasjärvi där hon mötte min gammelmorfar. Och där hon jobbade som lärarinna hela sitt yrkesverksamma liv. Men hon var inte bara lärarinna. Hon var också något som hette Ödemarks Samarit. Hon utbildade sig nämligen inom Röda Korset. Och blev ödemarkssamarit och hjälpte till med, kan man säga, de enklaste delarna av sjukvården. För på den tiden så var det väldigt svårt och för vissa omöjligt, kan man säga, att ta sig till sjukvården. Men det var inte bara enklare saker. Jag har också hört berättelsen om att hjälpa till vid förlossningar, vid vådaskjutningar och andra skador som männen ute i skogarna drabbades av. Och för mig är Anna väldigt mycket en symbol för de medlemmar som vi i TESO-förbunden har organiserat genom tiderna och också organiserar idag. Människor som har valt att investera i en högre utbildning som bidrar både genom sitt yrkesliv i viktiga samhällsbärande grupper men som också har ett stort engagemang och är viktiga bärare utav vårt samhälle och utvecklingen också i form av ideella krafter bland annat. Av TESO-förbundens ungefär 1,3 miljoner medlemmar så är det ganska få som har föräldrar som själva har en högre utbildning. Vi har gamla siffror som visar på att ungefär 20% har en förälder som har en högre utbildning. Men nästan alla har själva skaffat sig den här högre utbildningen. Och tittar man idag på de tjänster som utlyses inom våra förbundsområden så ser vi att i princip alla yrken kräver en högre utbildning. Så ser det ut idag, så världen har förändrats. Utbildning är en viktig nyckel till ett gott liv och till ett bra arbetsliv. OECD till exempel har pekat på att högre utbildning generellt sett, och då pratar vi inte bara om Sverige, men högre utbildning ger en rad positiva effekter. Det handlar om att kunna få en högre lön, lägre risk för arbetslöshet, kortare arbetslöshetsperioder, en bättre hälsa, större inflytande såväl över den egna arbetstiden som inflytande i arbetet. Vi vet också att, som jag var inne på tidigare, att välutbildade också är väldigt aktiva samhällsmedborgare. Så det finns ett stort värde av att satsa på högre utbildning.
Med de här erfarenheterna som vi har från TCO-förbundens medlemmar, också med den värdegrund som vi står för i TCO, så tycker vi att det är otroligt viktigt att bryta den sociala snedrekryteringen till den högre utbildningen. Barns livschanser ska inte bero på vilka föräldrar man har. Alla ska kunna få möjlighet att ta tillvara sin talang, kunna förverkliga sina drömmar. Och då är utbildning en otroligt viktig nyckel. Och det jag känner en stor oro över, det är också att vi har sett de senaste åren när vi tittar på barn, att deras betyg i hög utsträckning hänger ihop med föräldrarnas utbildningsnivå. Och det har faktiskt blivit än mer starkare de senaste åren. Därför behövs det göras mycket mer åt att bryta den sociala snedrekryteringen också till den högre utbildningen. Och jag är jätteglad över den där fantastiska stapeln, att vi är så många här inne som ser hur viktigt detta är. Och vi vill också att regeringen ska göra mer. Vi menar att vi behöver få fram en ny nationell handlingsplan när det gäller snedrekrytering och att lärosätena kan göra mer. Men också att faktiskt tillsätta en utredning om vad behöver vi göra i Sverige för att kunna bryta den här sociala snedrekryteringen som vi ser till den högre utbildningen. Frågan måste helt enkelt prioriteras upp, och här har vi väldigt stora förväntningar från TCO:s sida. Vi har ju valt att kalla årets konferens för kunskap i en värld som förändras. Och det är ju därför att kunskap och lärande är nyckeln, både för individer men också för näringslivet och för samhällets möjlighet att utvecklas. Vi vet ju inte exakt hur arbetsmarknaden kommer se ut om 5 eller 10 år, för att inte tala om ett helt yrkesliv för de barn och ungdomar som kommer ut i arbetslivet idag. Men det vi vet, det är att vi kommer ha en väldigt stor dynamik, en hög förändringstakt, och att vi måste rusta oss för att klara av att ta de nya jobben och möta upp med nya kunskaper. Jag har 2 barn, en son och en dotter, och de går båda 2 på gymnasiet idag. Och det är klart att deras värld ser ju helt annorlunda ut på många sätt än den värld som min mormors mor hade när hon var ung. Det vi vet är ju att, och jag tänker så här, förhoppningsvis om några år när mina barn också har skaffat sig en högre utbildning, så kommer de att konkurrera med andra ungdomar. De och deras jämnåriga kompisar som går i gymnasiet idag. De kommer att konkurrera med ungdomar från hela världen. I och med globaliseringen. Det kommer att vara Angelina och Jin och Ahmed som konkurrerar om samma jobb. Och det kommer också att vara så att i de företag där man söker sig sitt jobb, så är det företag som också konkurrerar med andra företag på en global arbetsmarknad. Det är otroligt spännande och det ger stora möjligheter. Men det kräver att vi i Sverige, för att kunna möta de utmaningar som ligger framför oss, ser till att våra barn och ungdomar, men också vi som är aktiva mitt i yrkeslivet idag, är rustade för de förändringarna. För vi har skäl att tro att dynamiken på arbetsmarknaden kommer att fortsätta att utvecklas ytterligare. Vi har en väldigt hög omsättning på jobben i Sverige idag. Ungefär 800 000 till 900 000 jobb omsätts årligen i Sverige. Det är en fantastisk dynamik. Det handlar om att ungefär 400-450 000 jobb försvinner varje år. Och att ungefär lika många faktiskt tillkommer i ekonomin. Så att det är inte stiltje, och vi tror att med den utveckling vi har när det gäller globalisering och konkurrensen, så kommer den utvecklingen att faktiskt också kunna öka ytterligare. Det betyder ju också då att det yrke eller den utbildning som du skaffar dig när du är ung är viktigt att du får möjlighet att fylla på under ett helt yrkesliv. Både därför att arbetsmarknaden och näringslivet och utvecklingen ser ut så, men faktiskt också därför att vi vill kliva vidare. Vi vill byta jobb. Det är inte längre så att vi skaffar oss en utbildning och sen är vi det yrket fram till pension. Det är ganska ovanligt idag. Och det kommer att bli än ovanligare i framtiden. Vi har undersökt hur ser TCO:arna på att byta jobb. Och då är det så många som var tredje. Det är ju jättemånga. Man tänker att vi är
1,3 miljoner medlemmar, över 1 miljon är yrkesverksamma, så säger en tredjedel: jag skulle gärna vilja byta jobb. Och när vi frågar vad är då hindret för detta, då svarar de flesta: det är utbildning, bristen på utbildning. Det handlar inte alltså om att man inte trivs i sitt jobb, därför att 86% säger jag trivs med mitt arbete, utan det handlar om en lust och en vilja att utvecklas vidare, att kunna testa nya karriärvägar. Det handlar om kanske en journalist som vill fördjupa sig i nationalekonomi. Det kan handla om någon som är ekonom och vill läsa avtalsrätt. En sjuksköterska som vill bli barnmorska, vilket är rätt vanligt. En lärare som kanske vill bli behörig eller i ett nytt ämne. Men det kan också handla om att man helt och hållet vill byta spår. En polis som vill utbilda sig till socionom eller bli lärare. Och utifrån det så är det med ganska stor oro vi i TSO ser att antalet fristående kurser minskar. Vi tycker att det är en väldigt viktig del av möjligheten att kunna fylla på med ny kunskap, med kompetensutveckling, att kunna byta spår. Vi ser också att distansutbildningarna och de nätbaserade utbildningarna behöver utvecklas för att kunna också klara av de utmaningar vi står inför när det gäller då arbetslivet och näringslivets utveckling. Dessutom vill jag säga att för en person som kommer från ett hem utan studievana så kan det faktiskt vara mycket lättare att testa kliva in i en fristående utbildning än att man direkt hoppar på ett längre program. Så att det finns flera poänger med de fristående kurserna och också att utveckla distansutbildningar och nätbaserad utbildning. Just nu så pågår det en översyn av utbildningsutbudet, och det är Lars Haikola som leder den utredningen. Det ska bli jättespännande att lyssna till Lars senare idag. Jag tror att budskapet har redan gått fram. Vi tycker att det är väldigt viktigt att den här utredningen inte bara tittar på vad är det för akademisk grundutbildning som behövs för våra ungdomar. Den behöver också säkerställa att titta på utbildningsutbudet när det gäller också yrkesverksammas behov av vidareutbildning och möjlighet att kunna ställa om mitt i sitt yrkesliv. Och jag tror att det är oerhört centralt också om vi ska kunna och vilja jobba ett längre yrkesliv. Förra året så listade karriärnätverket LinkedIn 10 yrken som inte fanns 2008. Och det är väldigt spännande att läsa sådana listor. Androidutvecklare, sociala medieassistent, Zumba-instruktör, cloud service-specialist. Ja, det är några exempel från den här listan. Och jag vet faktiskt inte själv vad alla de yrkena egentligen gör. Och jag tänker också att i framtiden kommer det att komma så många nya yrken som vi idag inte kan förutsäga, därför att utvecklingen ser ut så. Men det jag vet i alla fall och det jag kan säga, det är att vi ser att allt fler yrken kräver en högre utbildning. Och jag tror att det kommer att bli ett naturligt inslag längre fram, och hoppas att det går fortare, att det går snabbt också, att det får ett naturligt inslag att kunna fylla på med högre utbildning genom hela livet. Vi har ju massor med argument i TSO för varför vi vill se att den högre utbildningen byggs ut. Vi hade en rapport under förra året och jag tänkte bara ta några korta punkter som konstaterar behovet och vikten av en utbyggnad av den högre utbildningen och fler utbildningsplatser. Söktrycket är rekordstort idag till den högre utbildningen. Och vi ser också att det har blivit allt svårare att komma in på högskolan, framförallt för personer över 30 år. Utvecklingen och det ökade intresset för högskolestudier hos äldre yrkesverksamma gör dessutom att söktrycket, tror vi, kommer att öka ytterligare. Till det så kommer då arbetsmarknadens krav och behov, men också att den sociala snedrekryteringen inte har minskat på över 10 år. Och dessutom, med tanke på den globala konkurrensen, det finns många andra länder som bygger ut sina utbildningsplatser i en mycket högre omfattning än Sverige. Och där behöver vi faktiskt skärpa upp oss. Det är viktigt. Det kom också en uppmärksammad rapport från Entreprenörskapsforum i november som visar att hälften av den ekonomiska tillväxten mellan 2001 till 2010
skedde tack vare en ökad andel högutbildade anställda, inte på grund av teknikutvecklingen. Och orsaken enligt den här rapporten, det är att högutbildade i näringslivet är 3 gånger så produktiva som lågutbildade. Och med den här samlade bilden så vill jag också säga att jag håller inte med de som hävdar att Sverige har allt för många studenter, allt för många lärosäten på allt för många orter. Om man drar det hela till sin spets så kan man fråga sig, vem ska och vill avstå? Vem av er som sitter här inne tycker att ni borde ha avstått den högre utbildningen? Vem av er här inne tycker att just era barn faktiskt borde avstå? Jag tror inte att det är så många som ser ingen som räcker upp handen. Jag menar att Sverige måste ha högre ambitioner än så. Vägen till framtiden, den går via väldigt ambitiösa utbildningssatsningar. Från förskolan upp till den högre utbildningen i hela landet. Sverige ska ha en välutbildad befolkning som kan konkurrera om de nya jobben. Och på det sättet så kan vi också ha råd med, men även utveckla välfärden och se till att Sverige är ett gott land att leva i också i framtiden. Nästan hälften av landets studenter går på de yngre lärosätena och de som ibland brukar kallas för regionala högskolor. Och då kan jag säga att som styrelseordförande för lärosätet i min egen hemkommun, ordförande i Luleå tekniska universitet, så ser jag vilken enorm kraft och vilken enorm tillgång det är för hela landet. Jag ser att det betyder mycket för regionen i form av att kunna få in fler unga välutbildade till regionen. Att det sker ett utvecklingsarbete tillsammans med näringslivet, en mycket god samverkan. En tillströmning av nya idéer. Jag ser också de här nya etableringarna som är väldigt viktiga. Och där tror jag ni alla känner till Facebooks etablering av serverhallar på Porsen i Luleå, bara några 100 meter faktiskt från mitt föräldrahem. Det är ju inte det enda exemplet, men det är ett mycket viktigt exempel. Det handlar både om kylan såklart, varför man har valt att förlägga den här verksamheten där. Men det handlar ju om tillgången till den högre utbildningen, en forskning som är väldigt viktig också. Sen brukar jag säga att det faktum att Luleå tekniska universitet har en majoritet doktorander som faktiskt kommer från andra länder än Sverige, så är detta också ett internationellt fönster med otroligt många möjligheter. Jag har ju nu talat om vikten av fler utbildningsplatser, att bygga ut den högre utbildningen. Men jag vill säga att för oss i TSO så går också kvantitet hand i hand med kvalitet. Och det går att prata väldigt mycket om kvaliteten och vi har presenterat rapporter tidigare. Jag vill bara peka ut 3 områden som är särskilt centrala för vad vi ser i TSO. Det handlar om kontakten mellan lärare och studenter. Det handlar om att vi behöver mer resurser till lärarledd tid. Där är det så att hälften av studenterna på högskolor och universitet idag får mindre än 9 timmars undervisningstid i veckan. Så mer resurser till lärarledd tid. Arbetslivskopplingen som den tredje punkten. Och det är också den fråga som studenterna själva pekar ut som den absolut viktigaste. Harriet Wallberg är här idag. Hon kommer ju att utveckla det här nya kvalitetsutvärderingssystemet som Universitetskanslersämbetet har fått i uppdrag att göra. Och det ska bli jättespännande att lyssna till henne också där. Vi menar att just arbetslivskopplingen och utbildningens användbarhet måste vara tungt vägande. Nu ser jag att Tobias har ställt sig upp så jag ska rappa på lite grann. Jag vill bara avslutningsvis nämna en fråga där jag har sett att det är en fråga som väcker allt mer känslor och frustration. Det är det vi brukar benämna som new public management. Det handlar, kan man säga, kort och gott om ökade krav på utvärdering, kontroll och uppföljning.
Och i högskolan så handlar det om att vi följer upp utbildningskvalitet, konkurrensutsättning av forskningsmedel, dokumentation, återrapportering av olika nyckeltal och statistik. Och det är självklart att vi måste kunna följa upp hur skattemedel används och att vi når bra resultat med det arbete som vi gör. Men det är ett problem när mätning och kontroll tenderar att ta över en viktig del av verksamheten. Som facklig ledare så känner jag en stor oro faktiskt för att allt fler människor som är välutbildade upplever att deras professionella integritet och utrymme att utföra sitt arbete faktiskt begränsas och förhindras utav allt mer utav administrativa rutiner och uppföljningsarbete. Och jag kan säga att det gäller inte bara högskolan, det gäller också andra yrkesgrupper inom TSO-förbunden. Det är poliser, det är socialsekreterare, det är sjuksköterskor, socionomer, lärare i grund- och gymnasieskolan. En välfärd av hög kvalitet måste bygga på tillit till professionen som bär upp den. När det gäller skolan så finns det numera en bred samsyn mellan de politiska partierna att återupprätta statusen för läraryrket och se till att kunna ta bort en del administrativa rutiner som stjäl uppmärksamhet från arbetet med eleverna. Och jag skulle vilja rikta uppmaningen till högskoleministern som kommer hit senare under dagen att lyfta den här frågan också när det gäller högskolepolitiken och sätta upp den på den högskolepolitiska agendan. Inte bara därför att det är en viktig facklig fråga utan att det är en viktig kvalitetsfråga. Både för högre utbildning och för forskning. Och jag skulle vilja säga att lärare och forskare de ska inte översköljas av blanketter. De måste få möjlighet att utveckla utbildningen och forskningen. Än en gång, varmt välkomna hit. Tack för att ni lyssnade.